Hej! Jag heter Klara och jag bor i Stockholm tillsammans med min man Felix och vår familj. Jag väntar mitt fjärde barn. I den här serien kommer ni följa mig under hela min graviditet. Hej! Nu är jag i vecka 38. Det närmar sig verkligen. Och jag funderar fortfarande jättemycket på när bebisen ska komma. Och jag kan bli så trött på mig själv att jag inte bara kan acceptera att jag faktiskt inte vet det. Jag tycker överlag att jag är en person som är bra på att acceptera att jag inte kan ha kontroll på saker och ting. Men i det här fallet så går det inte. Det är som att det surrar så mycket i mitt huvud. När kommer den? När kommer den? När kommer den? Och jag vet inte om jag ska skylla på det, men det kanske beror på att jag har så pass mycket sammandragningar att jag ibland, fast jag någonstans vet att det bara är sammandragningar, ändå funderar på, kan det här vara en verk, en förverk? Är det på gång nu? Är det snart på gång? Kommer de inte lite mer ofta nu än tidigare? Och så vidare. Jag vet att skillnaden mellan sammandragningar och förverkar är att förverkarna sätter sig mycket mer i ryggen och att de även kommer mycket mer intensivt och liksom utan pauser. Och så är det inte nu. Jaha, de sitter inte i ryggen och de kommer och går. Så att jag vet ju att det är förverkare någonstans. Men det är som att jag liksom inte riktigt kan komma till ro i det. Jag har tänkt lite på det här med var bebisen ska bo någonstans. Jag tror i första hand så kommer den sova i våran säng. Men sen kände jag att det kanske kan vara skönt att ställa upp en spjälsäng någon annanstans också. Så att jag tänkte att kunde stå en spjälsäng i Iris rum, för att hon sover ju ändå alltid med Bill. Men hon har ett eget rum. Och hon är nu 2,5 år, och då tyckte jag att jag skulle lägga fram det lite smart igår. Så jag sa att du, vore inte väldigt mysigt om bebisen faktiskt fick sova i ditt rum. Men hon höll tyvärr inte alls med mig. Nej, mamma sa, absolut inte. Jag tycker att jag är lite gnällig. Negativ. Jag upplever mig själv annars som en ganska positiv person. Jag tycker liksom inte om att jag vaknar och känner att så, gud, jag sover inte ordentligt. Och jag tycker att allting är lite obekvämt och jag tycker att det mesta är ganska jobbigt just nu. Det var lite befriande när jag läste på någon sån här Pampers, tror jag det var, gravidsida, att det är vanligt att man är nedstämd så här i slutet av graviditeten. Då kände jag att det var lite normalt i alla fall. För att jag tycker liksom inte om det. Att vara neggig. Men jag är lite neggig nu. Eller neggig, jag är lite nedstämd tror jag. I helgen så åkte jag och min bror på begravning för vår mormor som bodde i Västergötland. Både min familj och hans familj var borta på höstlov. Så att det var bara vi, och det var mysigt faktiskt att hänga själv med honom. Jag hade en hel del förverkare där, både på tåget och bussen, och min bror som också har 2 barn sedan tidigare, han var helt säker på att det var förlossning på gång. Jag försökte lugna honom och säga att det bara var sammandragningar, men han envisades med att ringa och kolla var närmaste förlossning låg och hur mycket plats de hade på kvällen och så vidare. Och gjorde olika färdplaner. Det var gulligt tyckte jag, men samtidigt så kände jag att nej, det här är ju inte på gång nu heller. Jag har funderat ganska mycket på livet och döden under den senaste tiden. Delvis så var det min mormors begravning och sen så var det allhelgona helg. Men det som har berört mig allra mest var att en kompis son dog här häromdagen, 10 år gammal. Det var väntat, han hade cancer och han var döende en tid innan, men det kommer ju ändå som en sån stor chock, och vi alla i hans närhet är ju så otroligt tagna och berörda av det här. Och jag funderar lite på om det är så även när man är döende som det är när man ska ge liv, att man också då, om man nu vet om att man är döende, tänker jag, att man också funderar, precis som jag gör nu, att när kommer det ske? Att man är väldigt fokuserad på, ja, på själva frågan om när. Eller om man kan vila i att det kommer när det kommer.
Jag hoppas att man kan vila i det. Det kommer när det kommer. Och jag önskar att jag kunde göra det själv nu när det gäller barnet. Att det kommer när det kommer. Vecka 12. Vecka 38. Min mage skulle ha varit högt, om ni ser det. Och min barnmorska sa när jag var där senast att det kommer att göra hela tiden. Därför att jag har en sån enormt stor bäcken till den. Det är ni. Jag är ensam i helgen. Felix ska åka till, eller ensam. Jag har 100 barn hemma och ta hand om. Men jag har ingen man. Felix åker till Berlin i helgen. Men jag känner mig faktiskt rätt cool med det ändå. För att om jag föder barn så vet jag att jag har sånt himla stöd av barnmorskan. Så jag klarar det nog med henne själv. Kanske att jag tar in en doula. Kanske blir det.